Välkommen hem! Jag är så trött och jag vet inte hur jag ska kunna börja efter semestern jobba idag. Vad är det för svenska ens? Hur ska jag kunna börja jobba efter semestern idag? Det har jag ingen aning om. Jag känner mig dött trött. Jag har gjort det i en hel vecka, så att jag har varit hemma hos mina föräldrar i Skara i en vecka och typ bara legat i sängen, bortsett från två tillfällen. Ett så var jag i Jönköping och det andra så var vi på loppisrunda. De ska tydligen ha en sjukt stor antik och loppis här. Men jag tycker att det ser jävligt bra ut bara att man kommer hit och ser detta. Alltså hur mycket kan man inte göra det här? Alltså jag älskar så här bunkar och sånt. Oh my god. Det kan vara coolt att ha alla sina sy-detaljer i. Så bara får man ihop något så här liksom. Kolla här hörni. Är inte det här perfekt som en så här kedja till mina metrisklänningar? Den är skitlång, perfekt ju. Alltså det är helt enormt här, det tar aldrig slut. Alltså jag vet inte hur många rum som ser ut så här som vi har passerat liksom. Alltså jag håller på att gå och locka henne i herrljungan. För det första så har jag hittat nu då en poster, men jag vill ta bort ramen och så klippa ut det här så det inte står Pablo Picasso överpå, för jag vill bara ha det här motivet. Den tar jag. Så har jag hela korgen full här nu med saker som jag bara har plockat på mig. Det är så sjukt billigt här, alltså allt kostar typ 5 och 10 kronor, jag fattar ingenting. Det är så här, hitta en mugg som är jättefin, som bara 3 kronor. What the fuck? Och den här. Inte, jag känner mig lite så här knäpp som bara som så här shoppinggalen som bara. Voilà. Så idag så tänkte jag att vi ska fixa lite med några av de grejerna som jag köpte, bland annat den här posten som ni såg som jag tog bort ramen på och nu har klippt bort texten på. Den ska upp här på väggen. Om jag hittar någon passepartout och ram som går att köpa idag. Vi får se. För att jag vill att ramen ska gå utanför de två som redan hänger här. Jag har köpt en John Bauers Tuvstar. Och den här köpte jag på Myrorna på Söder för några veckor sedan också. Tyckte den skulle passa jättebra i köket och nu hänger de så här. Sen har jag det här motivet som en tjej som heter Angelica Rosengren har tagit som jag följer på Instagram. Hon är asgrym så jag tycker att ni ska följa henne på Insta också. Som jag också tycker skulle vara så jäkla snygg att ha här i köket. Jag ska köpa matta hit till köket också för att jag var på Rusta med familjen i helgen och de har ju sjukt mycket grejer och jag fattar ingenting. Alltså Rusta brukar bara vara så här crap-saker. En sak som är så himla jobbig med mig är att jag... Alltså när jag har väl bestämt mig för att jag ska göra någonting, att jag vill ha någonting på ett speciellt sätt, då måste jag ha det med en gång. Alltså jag har inget tålamod. Nu som så här, nu när jag vet att jag vill ha det i matsalen till exempel, eller i köket, då måste det se ut så direkt. Så nu så blir jag sjukt... Och så blir jag sjukt frustrerad då för att alla delar som jag behöver till mina tavlor som ska på väggen finns inte i lager i Stockholm utan det är så här beställningsvara. Så då måste jag vänta. Jag är inte en sån person som väntar. Jag vill ha saker direkt när jag kommer på dem. Jag har ingen passepartout nu för jag måste beställa det.
Men jag tänker att den kan få hänga så här ändå, för man får ju så här en vision av hur det kommer vara i alla fall. Och så ser man min fula klippta kant som är betydligt mindre kritvit än vad pappret bakom är. Men äsch! Jävlar vad det händer där mycket där borta nu. Så jäkla ovant när det inte har varit någonting där förut. Väldigt nöjd. Det hände väldigt mycket här på väldigt kort tid. Det känns så här skönt att få... Ja, men det var så himla tomt här som jag sa förut. Men jag ska alltså, som jag sa, fixa passepartout där på den stora ramen. Och sen så har vi bara två stolar här. Alltså min dröm är ju att jag vill ha ett par av de här stolarna. Det finns bara inte riktigt budget för det just nu. Men jag har i alla fall lämnat två tomma platser här. Så när vi vill och kan köpa de här stolarna så är det bara att ställa in dem här. Så jag har inte bestämt mig för om jag vill ha den där tavlan där. Alltså den passar ju in och så. Men jag tror att i och med att jag har passepartout på alla andra tavlor så ser det lite weird ut att den inte har det. Alltså jag hade behövt ha en till tavla utan passepartout för att den skulle hänga. Alltså för att den inte skulle bli så himla udda tror jag. Så tror jag ska byta till en mindre bild så att det blir lite så här luft på kanterna. Day two. Alltså jag förstår mig inte på den här. Varför funkar det inte? Jävla bajskorv liksom. Va? Okej. Okay. God morgon på er. Vi har lite strul med den här gardinen för att den täcker inte riktigt hela fönstret. Eller när den täcker hela fönstret då... är den rak ända ner i botten och då kan man inte så här rycka ner den så att den åker upp utav sig själv, utan då måste man försöka skruva lite på den så att den börjar rulla upp sig, och det brukar alltid resultera i att den där hela rullen bara hoppar ur fästena och trillar ner i golvet och vecklar ut sig, och då blir jag galet förbannad. Det hände igår morse. Nu hade jag tur av någon anledning och den drog upp sig. Det var väl lika bra det, annars hade jag börjat på dåligt humör här. Jag vet inte, jag skulle ha avslutat den här vloggen igår med en mini Q&A, men jag lyckades tabba mig för jag har aldrig använt den här frågan utan på Insta stories som man kan så här lägga in. Ställ mig en fråga, bla bla bla. Jag lyckades radera Insta storyn och nu vet jag inte hur jag får fram svaren, om det ens går, för jag tror att de lagras i själva storyn. Så är det. Jag är lite så här random jättetrött och har varit det de senaste typ 2-3 veckorna, och det beror egentligen på att jag har varit ute och rest ganska mycket. Först var jag på medtidsveckan i nästan en vecka, och sen var jag hemma i 3 dagar, sen åkte jag till Skara och var i Skara i nästan en vecka, och nu har jag varit hemma i 4 dagar och nu ska jag iväg på en summer workation med Influencers of Sweden. Så att jag ska se, förhoppningsvis så filmar jag lite därifrån så att ni kan få se nästa vecka. Men jag vågar inte lova någonting nu för tiden, för det finns en sak som är problematiskt med mig. Nu ska jag hämta mitt... Var är mitt stativ? Där. Det här är mitt vloggstativ. Det här är mitt vloggstativ, av någon anledning. Den passar alltid bra, den har en så här bra platt kork så här. Jag känner mig bara att jag vill lätta på hjärtat nu då innan vloggen tar slut, och det är väl egentligen inte för att jag känner att jag behöver förklara det här för er, för jag vet att ni förstår. Det är bara att jag känner att jag behöver släppa på det för att kunna gå vidare. Nej, men liksom för att kunna acceptera det här. För att jag kan tycka att
det är lite jobbigt att vara, hålla på med sociala medier ibland. Alltså det är, uppenbarligen så tycker jag att det är jättekul och jag älskar ju att skapa och så här. Det är därför jag håller på med det här i över 11 år nu. Men det är också så här, jag tycker, jag är inte så här en typisk influencer. Jag vet inte, det känns, jag vet att liksom sociala medier är en yta, man ska inte, alltså, skapa sin bild av hur personer är bara genom att kolla på Instagram och deras YouTube och bla bla bla. Men det känns som att det är så många som har lättare för sig att skapa material regelbundet än vad jag har. Alltså, det finns så många YouTubers som jag följer som liksom kan posta 3 videos i veckan, och nu förstår jag att det är liksom, då är det bara deras jobb. Alltså, då kanske de bara har YouTube och Instagram, och de kanske inte är lika petiga på Instagram som jag är, I don't know. Men alltså, som postar 3 videos i veckan, det finns bloggare som postar 3 liksom blogginlägg om dagen. Jag såg någon intervju med Janne Deler när hon skulle ge så här Instagram-tips, och hon bara, posta inte för ofta, max 3 gånger om dagen. Och jag bara, det är knappt att jag får upp ett inlägg i veckan liksom. Jag förstår att det känns som de flesta klarar av att få ur sig mer material än vad jag kan. Och jag har länge trott att det är för att jag har sån himla prestationsångest och att jag är sån himla perfektionist, och det är absolut en liten del av det. Men den största delen har jag nog insett är alltså mitt sätt att skapa saker, eller mitt förhållande till kreativiteten. För jag kan ha så här, ibland så spelar det liksom inte någon roll hur mycket inspiration jag har, hur mycket tid jag har, ingenting spelar roll, för att jag inte har någon känsla för det jag ska göra. Alltså, för mig är liksom känslan för det jag skapar det som betyder allt. Alltså, om jag har jättemycket känsla för någonting så blir jag helt så här, det är som att jag går in och blir en superhjälte liksom, och jag känner inte av att jag är trött, jag känner inte av att jag är hungrig, jag känner inte av att jag är stressad eller någonting. Jag bara så här, typ en sån här, bara mata på, skapa saker, och det är då som ni gillar det jag gör. Alltså det, jag märker ju att när jag älskar det jag håller på med, då älskar ni det jag levererar också. Och det har inte att göra med att jag har fått göra, alltså skapa tills det har blivit perfekt, utan det är mer att jag har haft den här känslan när jag har skapat, som bara, när jag har den känslan ibland så har jag hur mycket tålamod som helst, och jag behöver inte egentligen vara noga ens en gång. Jag har bara så här, sån jävla flow, det är bara så här, alltså, om det sprutar kreativitetsgnistor ur mina fingrar så här, ur alla håll och kanter, och så här, det bara lyser, och jag vet inte hur jag ska klara. Och jag känner att när jag är sån, det är liksom min styrka som kreatör. Det är då som, det är det som jag känner får mig att sticka ut, och det som gör att det jag skapar blir jävligt bra och sådär. Det är därför många uppenbarligen gillar det jag gör. Men det finns också en jävla nackdel med det, och det är den raka motsatsen, att jag ibland inte har någon känsla för 5 öre. Och då blir jag helt handlingsförlamad. Alltså det känns som att jag är bakbunden så här och inte kan, alltså det kvittar hur mycket inspiration jag har. Det är så här, jag kan ha jättemycket idéer och liksom inspiration, men jag har ingen känsla för det jag ska göra. Och det är så svårt att förklara. Alltså det, som när jag satt på medeltidsveckan, jag vet inte om det var några av er som såg min live från medeltidsveckan, men då sa jag att det eventuellt inte skulle bli någon medeltidsveckan vlogg. Och det var inte, jag menar, jag var på en helt fantastisk plats, liksom magisk miljö som jag älskar, jag mådde jättebra, gjorde jätteroliga saker, men jag kunde ändå inte liksom förmå mig att ta upp kameran och få ut någonting, för det känns så fel för mig att skapa saker när jag inte har känslan. Det känns så fel att ta upp kameran, det känns så ovärt, oriktigt, ologiskt. Det är liksom, och jag har trott hela tiden att det är för att jag inte har tillräckligt mycket tid, eller för att jag är för mycket perfektionist. Men jag känner nu att det är så här,
mitt problem med att skapa saker är för att jag vill känna att det... Jag vill inte bara publicera för att publicera. Jag vill att det ska kännas... Alltså jag vill ju må bra när jag gör det också. Jag vill ju känna att det... Jag är ju kreativ för att det är kul. Jag är kreativ för att jag älskar att vara kreativ. Och för att, men så här, det känns så himla ovärt för mig att bara skapa saker bara för att någon ska titta på det. Och sen inte uppskatta det själv. Det känns så himla fel. Det känns det går emot alla mina principer typ. Och det känns som att det är så många där ute. Det är klart att jag inte är den enda som skapar på känsla. Uppenbarligen gör alla kreatörer det. Men det känns som att ibland känns det som att jag har tagit det här med att skapa efter känsla till orimliga nivåer. Eller alltså jag vet inte, det är uppenbarligen rimligt för mig. Men jag tror att det finns en skala där hur stark den här känslodriften är. Och för mig är den liksom allt. Den är liksom 99% känns det som. Och det är så jobbigt i mig. Jag älskar sociala medier och jag vill underhålla. Jag älskar YouTube, jag vill posta varje vecka. Men jag har inte alltid känslan där. Och det är väl det som gör att jag har försökt sätta så här att jag ska posta en video varje onsdag. Och jag lyckas typ aldrig. Alltså det är knappt att jag lyckas 3 veckor i rad liksom. Jag klarade det förra veckan, men nu så sitter jag här igen. Det är torsdag, skulle ha publicerat igår. Jag är inte så stressad över det. Det är bara det att det är så här, det är störande att jag inte klarar av det som många andra klarar. Jag vill, i och med att jag älskar sociala medier så mycket, jag vill att det ska vara mindre svårt. Alltså... Och jag vet att ni kommer ju liksom säga att jag ska skapa efter min egen känsla, jag ska skapa när jag vill och så här. Jag har egentligen inget problem gentemot er, för jag vet att ni förstår. Det är bara den här hetsen från, alltså reglerna som finns rörande sociala medier, att det finns vissa regler att liksom algoritmen gillar att man postar regelbundet och att man på valda tider bla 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 så och så ofta. Och jag märker ju det själv, alltså när jag lyckas hålla mig regelbunden, då det märks i min statistik och är liksom så här, men det är, och det gör mig stressad. Alltså jag önskar att det är så jävla tråkigt att mitt sätt att vara och mitt sätt att skapa inte gillas av algoritmen, bla bla bla. Och det låter så jävla dumt när jag sitter och säger det här, för varför, jag borde egentligen inte bry mig om några sådana saker, utan jag skapar på mina premisser och vad är liksom statistik och vad är nummer och bla bla bla. Men samtidigt är det ju, jag försöker få det här till att bli, alltså, jag lever ju delvis på det här och jag vill kunna göra det mer, och det känns som att jag inte kan göra det om jag inte har liksom en tillväxt på mina kanaler. Och jag kan inte få en tillväxt på mina kanaler om jag inte är regelbunden. Det känns bara skönt att prata om det här och bara fått ur mig det, för att jag går och tänker på det här så himla mycket. Och det känns som att ibland när ni frågar mig vad videos är, eller när ni säger att ni är nöjda vad jag än lägger upp, för att ni säger det för att vara snälla liksom, men ibland så känner jag att jag kan inte leverera, för det har inte att göra med att jag är missnöjd. Alltså, att det inte kommer videos är inte för att jag är missnöjd med det jag har filmat eller med mitt liv eller liksom någonting, utan det är bara att jag har inte haft den här känslan som jag behöver för att skapa saker. Och jag skapar inte bara för att göra sociala medier nöjda, utan jag skapar ju för att det är någonting inom mig som måste ut liksom. Och uppenbarligen så är det inte alltid det. Och det är därför det ibland inte kommer videos, och det är därför det inte kommer videos på bestämda datum, och det är därför jag snackar om prestationsångest och perfektionism, fast jag har nog insett liksom att det är inte det egentligen. För att jag liksom, det är så lätt att skylla typ på att man är perfektionist, men samtidigt när jag tänker efter så är jag inte det. Jag är väldigt så här relaxed typ och inte alls jättenoga, och jag har tänkt på det senaste, för att det är många som har kommenterat saker som de tycker att jag borde göra bättre, som jag blir lite så här, alltså jag orkar inte. Varför ska man göra saker på ett speciellt petnoga sätt när resultatet blir bra ändå liksom?
ja, nu kommer jag in på en helt annan sak, men det känns bara skönt att ha det här sagt. Och nu så ska jag gå och packa, och så senare om några timmar så ska jag iväg på den här summer workation. Och så ses vi helt enkelt. Ni får ha det så bra. Love you!